Salomon the Ripper. En parkskida till nybörjaren, till den medelgoda åkaren som vill ha en skida som framförallt funkar i parken men även vill kunna åka bra pist och all-mountain-skidåkning med den här skidan också. Skidan har en midja på 85 mm, något bredare midja för att den ska funka riktigt bra när det är lite mer uppkört i backen och lite mjukare terräng. Skidan har även tip and tail rocker, vilket betyder att du har en plan del under foten samtidigt som den tidigt börjar stiga uppåt både fram och bak. Just för att skapa en följsam och mjuk känsla i åkningen. När du sätter den här skidan på kant så är den redan färdigvinklad in i svängen och du får en väldigt följsam rörelse på det sättet. Skidan har också en upppekande tail, vilket gör att du kan absolut åka baklänges på den här skidan utan problem. Alltså en skida som passar riktigt bra i parken. Skidan är något bredare upp till än vad den är ner till, en pin tail construction. Det här gör att du får en skida med bra pistprestanda samtidigt som den funkar riktigt bra i parken. Så det är en skida som funkar till både åkning i park och i pisten. Väljer du en sån här skida så tycker jag att du ska ta en längd som är ungefär din egen längd. I och med att du har twin tip bak till så gör det att du förlorar lite åkyta på så sätt. Ta därför lite längre skida så blir den stadigare både i hopp och i åkningen. Salomon the Ripper, alltså en perfekt skida till dig som precis har börjat åka och är intresserad på parkåkningen eller den medelgoda åkaren som inte åker så kraftfullt utan lite mjukare på det sättet. Salomon the Ripper.